Svenskarna minns med en djup suck hockeystjärnan Ville Peltonen. Här möter du en annan hockeylirare. Stycke 2. Raimo Helminen, en hockeyspelare. Hej, jag heter Raimo Helminen. Jag bor i Tammerfors och har ett ganska speciellt yrke. Jag är ishockeyspelare. När och var blev du intresserad av ishockey? Jag var ungefär 6 år gammal. Vi bodde i Koivistonkylä i Tammerfors. Och ishockeyrinken var bara ungefär 100 meter från mitt hem. Så det var kort väg. Är du bra på andra idrottsgrenar? Jag är ganska bra på de flesta idrottsgrenar. Efter ishockeyn är säkert fotboll den bästa. Är det tungt att motivera sig att vinna hela tiden? Det är ganska tungt. Säsongen är så lång, men man spelar för att vinna. Hur känns det att förlora? För jävligt. Jag har märkt att ju äldre jag blir, desto svårare är det att förlora. Sen beror det förstås på vad man förlorar. En seriematch eller en VM-final. Vilket är ditt bästa ishockeyminne? Det är nog VM-guldet i 95. Det var något speciellt med allt som hände omkring det. Det var fest. Men alla mästerskap är trevliga minnen. Du är bra på ishockey. Vad är du dålig på? Jag är inte en bra kock. Och inte skriver jag bra dikter heller. Vad ska du göra när du slutar spela hockey? Det vet jag inte. Jag har funderat på det en hel del. Troligen blir det något inom idrotten. En fråga till. Hur har du lärt dig svenska? Grunderna lärde jag mig i skolan. När jag började spela i Sverige gick jag några kurser. Så småningom lärde jag mig. Jag spelade 7 säsonger i Sverige.